Ja. Ja, ja. Tycker du att Erik har ändrat sig någonting? Han är lika god som vanligt. Men det är nog tack vare Ekmans häl och de grabbarna som har gjort de här baksorna att jag är så här tjock. För jag äter fler stycken idag. Och det första jag åt i morse när de väckte mig klockan 6. Tårta med samma sort. Förbannat god om man får svära lite. Ja. Men det är inte mycket kalorier i den här inte? Nej, nej, inga kalorier alls. Jag kan hålla på och äta hela dagen då. Ja. Och det ska jag göra, ska du se. Ja. Hur länge bodde du i de här kvarteren? Jag bodde väl här till 90, får jag tänka lite nu. Jag bodde nog här till 1947 skulle jag tro. Eller 47-48. Och nu kommer vi upp till det huset jag är född. Och det är inte ändrat så förfärligt mycket utvändigt på det här som det var som när jag var liten. Och in på gården där hade vi garage och den första bilen jag kommer ihåg var en Chrysler 27. Och sen var det en Chevrolet bort till 37-38, det var väl det sista innan kriget kom. Till vänster där i huset fanns det en liten speceriaffär som heter Tengvalls. Som vi ofta gick och köpte 2-öres cola, kommer jag ihåg, och de hade i affären där. Och mitt emot här bodde en familj som heter Gustafsson. Kanten det var småskolövrigna och gubben han var åkare, han hade en gammal Volvo. Kända kvarter för dig? Ja, det vet. Det märktes att du trivdes bakom ratten på den här 92an. Ja, det var nog lagom fort för en gammal gubbe som vill åka. Men det var en sån här som du började med? Absolut, och grön var han också. Begagnad var den också när jag började, va? Och den kom från en jordbrukare nere från Sjuntorp som sålde när jag köpte den. Jag tror jag gav 2 500 för den 1952. Det har hänt mycket under de här 50 åren. Det har hänt otroligt mycket. Det. Och när vi har åkt nu som du kände här idag att bilarna har blivit bättre. Det är inget snack om det. Ja, något bättre. Otroligt mycket bättre. Ja. Så bra bilar som vi har nu, det har vi nog aldrig haft. Och det är väl meningen också. Mm.